Härligt. Hur mår du då? Ja, yes. Fan, det här var nog nytt va? Zoom. Jag körde det på första gången i förrgår tror jag. Vi hade någon så här HBTQ-möte via ja. Zoom. Det var typ så här 3 eller 4 timmars möte här va? Vad är du då? Då är man på somna i alla fall. Bara någon som pratade så här, och vi andra bara, hela laget bara satt och kollade. Hur mår du? Med besked om allsvenskan dessutom. Jag mår riktigt bra. Fan, det är ju perfekt. Va? Det är väl det här vi alla har väntat på. Ja. Verkligen. Bandar vi? Mm. Ja, bra. Vad tänkte du? Hade du fått liksom... hur var din känsla innan beslutet kom? Tänkte du att fan nu blir det eller det kommer skjutas upp? Eller hur gick tankarna innan? Alltså jag trodde ju att det kanske skulle skjutas upp lite mer. Faktiskt. Ja. Alltså det känslan var väl... I och för sig, alltså ju närmare det kom desto mer kändes det ändå som att det kunde dra igång utan publik. Men jag var lite tveksam på det. Jag vågade inte riktigt hoppas. Liksom. Ja. Men shit. Nej, fantastiskt. Verkligen. Du har både låtpremiär och allsvensk premiär här på en månad. Hur känns det? Det känns bra. Det är mycket som händer. Nej, men när inte fotbollen är igång så får man väl göra annat. Liksom. Får man väl försöka ta tillfället i akt och göra något annat. Jag sa till Birro, tror du att jag kommer kunna fråga om man kan sjunga lite? Och då sa nej, gör inte det. Nej, gör inte det. Det är bra Birro, du känner mig. Ja, vi spelar lite låten sen istället. Men alltså vid Tommys fikgrejen där, när började det och liksom hur har det utkristalliserats till att bli fan en låt och video och allt möjligt där liksom? Hur började det? Det började egentligen förra året när jag var skadad. Då jag var väl väldigt bara less på ni vet, när man är skadad då, speciellt i mitt fall där jag varit skadad väldigt mycket, så jag var bara arg och liksom besviken på allting. Så då började jag sätta mig, min syster och hennes kille har hållit på med musik. Så jag har varit lite med i det. Och så började jag sätta mig bara med datorn, började fingra på liksom keyboard och sådär. Och sen utvecklades det mer och mer. Sen började jag skriva text, melodi till det. Och på den vägen liksom. Och sen hörde jag av mig till min kompis Kanter och så spelade vi in det liksom. Så gjorde han sin grej. Så det är väl lite sjukt nu. Men man börjar väl vänja sig vid det liksom, nu. Att man har ju ändå gjort en låt. Nu har den varit klar ett tag. Så att... vi hade Sola Luna. Ja, Sola Luna. Vi kommer höra den lite i slutet av intervjun sen. Men vi hade Robert Thomas Persson som gäst häromdagen här. Och vi snackade lite om honom och skador och sådär. Men också identitet då som fotbollsspelare. Hur mycket... Alltså, ställer du om till liksom popstjärneidentiteten eller hur rör du dig mellan världarna liksom? Popstjärna du. Approachen är sån. Men nej, alltså man, jag är ju fotbollsspelare. Sen det är klart att sen gillar jag att hålla på med musik vid sidan om och sådär och skulle inte kalla mig själv någon popstjärna. Men det är väl lite så att man ser sig själv som artist på Spotify liksom, det är lite konstigt, så att bara den grejen. Men det är klart att det är lite konstigt alltså att man liksom har gjort en låt så där som kan spelas, det är det ju. Men jag tror att de flesta ändå ser mig som fotbollsspelare faktiskt. Hur redo känner du dig inför den allsvenska premiären kroppsligt, spelmässigt och lagmässigt? Jätteredo. Det är klart att man det har varit lite ovisst att man liksom gått runt och jag ska inte säga att man har man har ändå varit förberedd på något sätt att det ska dra igång. Man har inte råd att liksom att tänka att det kommer dra igång i juli, augusti, utan man har ju ändå tränat på och vi har tränat bra med laget och jag tycker att laget absolut är redo och nu är det ju skönt på att det liksom är officiellt så att vi kan verkligen gå med den inställningen att vi ska
vi ska spela. Men min kropp känns jättebra. Jag sa det, jag säger det till folk som frågar nu, att det är så här bra i knät som det gör nu har det inte känts i flera år. Så att jag är redo. Fan vad skönt. Fan vad gött att höra. Oss. Ja, det blir vi glada över att höra. Hur liksom, om man tar avslutar den skadedelen sen, för det är, om du då är bra så behöver du inte stanna så länge vid det. Men det tidsmässiga liksom, att spela en match, ah, fan bra, två matcher. Är det liksom, kommer det efter tid igen? Är du orolig över det eller känner du fan, jag kanske är klar nu med den här skiten? Tänker du på knät där? Ja. Alltså, nej, alltså det är så svårt att svara på hur det kommer kännas, men jag tror verkligen, för att vi har ändå tränat på ganska hårt. Vi har haft lite intern matcher. Jag har nästan tränat på varje dag och det har varit som sagt tuffa pass. Det är klart att det är skillnad på allsvensk matchspel och träning och intern match. Men på något sätt så känner jag att jag har klarat att spela allsvensk ganska tuff schema med ett knä som har varit sämre än det här. Ja, exakt. Bra. Då ska det, då förhoppningsvis, ja, nu vet jag inte hur tajt schema det kommer bli. Det kanske blir som en som någon annan så här, vad är det, hockey de spelar varannan dag eller basket eller vad är det de gör. Men förhoppningsvis så ska det gå att lösa. Vi såg en video förut där du liksom maxade bänkpress och då ville vi ha in Birro där. Har du tjatat något på att han ska lägga sig i bänkpressen när han är där och besöker det? Ah, fan, jag har sagt till nu i flera veckor att du måste börja köra bänk. Alltså. Ja. Kom, du börjar bli tjock, gubben, kommer det sms. Nej, nej, fan, Birro, du är väl riktigt vältränad, va? Ja, relativt, för att vara 50 snart. Ja, det är riktigt. Va? Ja, ja, för fan. Han är ju Mats Gren klar för 16 weeks of hell. Ja. Är det så? Har du kört den? Nej. Men han tränar ju varje... Han är ju redan lite drottare. Det är så sjukaste frågan. Jag börjar se honom som popstjärna nu. Han är förbi fotbollskarriären. För detta fotbollsspelare gör 16 weeks och lägger upp på Facebook och sånt. Men om vi tar det här som är intressant, så laget ser starkt ut och det ser bra ut och sådär. Jag har sagt det någon gång förr. Jag säger, när jag var stor bredvid på någon träning för några veckor som Ola Andersson, och sa han ena stunden, fan vad bra vi ser ut, vi är bra alltså. Och sen efteråt, fast jag har ingen jävla aning hur bra vi är, för vi har inte mött någon än. Men man kan ändå samtidigt mäta med hur du jämför med ungefär året innan och lite sånt där. Vilka preferenser använder du? Som vi snackade om nu under försäsongen, så tycker jag att laget egentligen rent lagmässigt och har kommit närmare varandra, och jag tycker att vi har fått in individer som har höjt och jag tycker att vi har bra kvalitet i laget. Sen är det synd att vi har haft, som sagt, Robert och Van Persson försvinner enligt mig. Ja. Jag brukar säga det, innan jag förstod, eller när Råp kom, så förstod jag hur viktigt det var med en ledare som kunde dirigera och snacka på plan. Jag förstod inte riktigt hur viktigt det var, men innan. Och sen har vi ju då Sam som jag förhoppningsvis kommer tillbaka snart. Det är så svårt också att säga liksom. Man får ju se när allsvenskan börjar. Men lagmässigt känns jättebra och lagsammanhållningen är jättebra. Sen är det klart att jag menar, som sagt, nu det är omöjligt att säga. Men kolla med Robert där då. Han spelade ju ändå inte mycket, även om han var en viktig ledare liksom, både vid sidan av och sådär. Finns det andra som tar kliv fram nu naturligt, eller söker ni lite, eller försöker man ty sig till någon annan på plan, eller hur ser det ut? Det är klart att om en ledare försvinner så kommer väl andra försöka kliva fram, annars blir det ju svårt. Men som sagt, han spelade ju inte så mycket förra året, så att då blev det ju naturligt att andra fick ta plats redan förra året. Men jag tänker, innan när han spelade och så där, så visade han ju verkligen att han var en ledare. Men det är klart att naturligt så blir det ju att när någon försvinner lite så får ju andra börja ta plats mer och kliva fram. Har du några personliga mål själv den här säsongen? Så här många matcher ska göra, så här många poäng ska det bli, eller tar du allt som det kommer? Alltså inget direkt så. Jag skulle säga att mitt huvudsakliga personliga mål är väl att spela i alla fall så många matcher som möjligt. Att kunna
vara skadefri och kunna spela. Och sen det är klart att med det så kommer jag att leverera och göra mycket poäng och hjälpa laget framförallt. Det viktigaste är att laget vinner. Så att, men det är klart att man som spelare också vill göra poäng. Du har haft Siriusblick under några år nu. Vem ser du har tagit kliv på träningen under den här evighetslånga försäsongen? Ung spelare så är det väl Jocke skulle jag säga. Som kanske flera har sagt, men verkligen tagit kliv framåt och visat att han vill spela och att han ska ha chans att spela i år. Sen annars kliv framåt vet jag inte, men jag tycker att nu har han varit skadad här, men jag tycker ju att Jonas Lindberg är en fin spelare som nu var jag skadad mycket förra året, så att han var säkert spelade likadant förut på träningar, så han fick väl inte spela så mycket, men för mig riktigt skön spelare, lite så där italiensk, fina fötter, inte så överdrivet snabb, men bra avslut, fina fötter liksom. Hur mår Simon? Ja, Simon. Jo, men det är lugnt. Han blir väl borta, hörde jag, någon månad i alla fall. Var lite läskig för att svimma. Och... Ja, men, det är bra. Men det verkar, vad jag har förstått det som när jag pratar med honom, så verkar det som att det är lugnt. Han är lite så här, att han inte blir lite anfall när han går och sådär. Men ja, det verkar ju lugnt nu och han ska väl, måste väl vila ett litet tag till i alla fall. Henrik Rydström då, ensam huvudtränare sen slutet av förra säsongen, och nu, hur har det varit liksom, vilka är de största skillnaderna och har han lyckats få in Theodor assisterande i arbetet också, hur funkar de ihop och sådär? Ja, men Theo är ju jätteaktiv och styr och ställer på träningar och de tycker jag kombinerar varandra bra. Nej, men skillnaderna är väl att vi fokuserat lite mer tycker jag i år på vissa delar av spelet från förra året, att vi har tagit med oss en del av spelet från förra året liksom, och så har vi utvecklat vissa andra delar, typ som under försäsongen jobbar vi mycket med återerövning och sådär och påpekar ofta att det är viktigt att gå när vi pressar, att liksom vi går max i press och vi vill vara ett lag som ska ha bollen och kunna vinna bollen högt upp och vinna tillbaka sen snabbt. Så det är väl någonting jag tycker har varit väldigt tydligt sen de tog över i alla fall. Kommer man få se liksom, de här tankarna du säger och att det blir ett annat Sirius i år på plan? Vilken identitet kommer man få se i spelet när man ser Sirius spela? Liksom? Ja, men jag hoppas det. Jag hoppas och tror att vi kommer att spela mer. För det första verkligen som ett lag och att vi vill vara ett lag som har bollen och kan vinna tillbaka den och verkligen skapa målchanser. Känns som, ja. Nej, men jag tycker verkligen att jag blir bättre på att men framförallt återerövra bollen, kunna gå till attack snabbare sen. Så att, ja, men jag hoppas det. Liksom. Det är svårt att säga nu, som sagt, för säsongen, eller innan säsongen har dragit igång. Ja. Hur bra är du på att slå straffar? Bra, tror jag. Ja, jag behöver en straffcoach nämligen, för jag och Birro kommer ju till, och Henke, vi kommer ju upp till er nästa vecka, tror jag det blir. Så är planen. Och ska skjuta lite straffar på Birro och på Lukas. Ja. Jag behöver ju någon, jag har ju aldrig spelat fotboll, så jag är ju verkligen inte det är så. Men slå några straffar kanske jag borde klara av liksom. Ja, det tror jag. Ska du möter Birro, eller? Ja, exakt. Så att hur ska jag tänka på Lukas när jag slår en straff? The wall. Ja. Chippa på honom bara. Ja. Han slänger sig. Birro. Skulle jag säga. Har du slagit några straffar eller? I liksom senare tid? Nej, nu. Det var ett tag sedan alltså. Men det beror ju på, inte på match. Ja. Vem är det som slår dem hos er? Har ni någon given? Alltså, jag har väl varit straffskytt. Jag har inte fått straffa de matcherna nu på försäsongen i cupen och sådär. Annars förra året så var det väl Sam Lundholm var ju straffskytt. Okay. Men nu har han varit skadad. Så. Ja.
Du har ju följt upp i sidan av då, som vi har hört och som vi kommer få höra lite med låten här också strax. Men det är ju ingen annan fotboll att kolla på, inte ens Inter Serie A spelar. Alltså, vad gör du med, och man får inte umgås så mycket i lag heller. Ni ska ju skilja er då fort efteråt. Ja. Du verkar ju glad ändå, men du är ju social. Hur har du löst allt det här liksom? Ja, jag vet, alltså det har ju varit tråkigt. Så det är klart att man känner att man, speciellt vi italienare, vi är ju människor som gillar sällskap. Alltså jag har väl, som sagt, jag har hållit på nu med det här musikgrejen en del. Och sen har jag väl försökt träffa folk som inte är i riskgrupp. Liksom, så jag har väl löst det ganska bra. Sen har jag försökt undvika, jag har inte träffat min farsa på... det var länge nu. Inte morsan heller. Det är samma här, exakt. Vill inte riskera någonting där. Men så att man märker ju att de är lite uttråkade. De ringer ju hela tiden nu liksom. Har ni fått antikroppstesta eller något liknande? Eller har ni fått höra att ni ska göra det inför premiären? Nej, vi har inte gjort något. Nej, jag har inte hört någonting och vi har inte gjort något tester. Så att... Stefano, stort tack för att du var med och gästade oss. Vi går ut med låten här alldeles strax och vi önskar dig varmt lycka till med den karriären. Vi hoppas dock, utan att du tar det fel, att den karriären dröjer lite för att vi får se det på fotbollsplanen några år till. Det är bra. Tack så mycket. Det låter bra. Om det, så hörs och ses vi. Detsamma. Ha det bra. Jag vill låta nu. Tack så mycket. Tack. Ciao. Du ville aldrig veta vad jag menar. Du kunde aldrig tänka dig att enas. Jag visste fantasin håll på att skena när du sa till mig att du vill mera. Du ville aldrig veta vad jag saknar. Alla kvällar du och jag låg nakna. Jag visste det var dags för mig att vakna. Så jag som vill aldrig mer tillbaka. Äntligen, ta mig ut till sommaren. Ta mig till den strandvägen där jag glömmer allt och jag vill dit igen. Äntligen, ta mig ut till sommaren. Ta mig till den framtiden där jag drömmer mig bort att jag dansar. Sola luna, ballar reggaeton, yes, sola luna. Pensando a qualcuna sulla luna, ballare reggaeton e sulla luna. Pensando a qualcuna sulla luna. Sulla luna mi amore, inte latin men du förstår mig. Vi tar en drink och dansar nu på månen. Du har en sån där kraft att du får mig att bara vilja vara i din närhet. Och nu är jag galen i din kärlek.